tillställningen som är det vanligaste. Okej. Just nu pågår här Filmcity 2000 där vi låter alltså FSU och MUF spela mot varandra här på Fanhouse. Ja. De ska alltså bygga en egen stad och kommentera och gå på dem. Vad tror ni? Vilka kommer vinna? Jag tror nog att den högra sidan kommer vinna. Varför? Tyvärr. Därför att de är oftast effektivast. Även om de väntar har hjärtat på det här stället. Jag kan nog hålla med, och speciellt om man har spelat det här spelet så vet man att det är lätt att göra otroligt fel och man kan få såna straff i det spelet. Det är så. Har ni någon favoritstad överhuvudtaget sådär i världen som finns riktigt? Nej. Stockholm är väl en drömstad? Ja, lite grann. Du har ingen drömstad? Nej. Men om ni skulle bygga en då, vad skulle finnas? Skulle det liksom bara ligga för sig, kärnkraft och liksom... Det skulle vara ett gigantiskt stort porrdistrikt och massa barer. Det är ett gigantiskt nöjescentrum. Men vad ska ni göra med alla de här grejerna som måste finnas? Ja, det får ju någon styra upp. Det kan man lägga utanför själva citykärnan på något sätt. Så har man en stor jävla tråkring runt hela där alla jobbar och håller på och sådär. Tråkförbud. Okej, då tycker jag att vi går in på våra nyheter från SimCity och ser hur det går där. Ja, det här är senaste nytt från Aftonbladets CD-ROM-tidning. En våldsam brand härjar på flygplatsen i Justice Park. Har ni branden under kontroll? Ja, det har vi. Ja, det har hindrat spridningen in mot stan och det har varit första prioritet. Fast vi har haft tur. Vi har just nu byggt ut den andra flygplatsen i Justice Park. När den här olyckan hände, så det kommer inte innebära några som helst förseningar för passagerarna. Lite nyheter från SimCity-duellen mellan FSU och MUF. MUFs lag stad heter alltså Karlstad, tycker du om det? Inte så oväntat. Fantasilöst, alltså Bilteborg kunde de kalla det också. Bilteborg. Och FSU heter alltså Justice City. Det låter tuffare alltså. Ja, lite mer amerikansk kanske. Det är som Judge Dredd, lite Justice. Ja, ja. Det är bra. I Öster, vad ska de heta? Fort Compton. Funktown. Relativt. Relativt. Ja. Okej. Vad krävs av till spel för att ni ska tycka att det är bra? Kul att spela. Jag vill ha strategi och mycket skjuta och bra effekter så att man hör att det dör på folk. Folk dör? Ja, men att det liksom monster eller vad det är man tar sönder verkligen går sönder. Så när man kopplar till spelen så ska det vara skönt basregister. Du då, Stella? Två spelare som man kan lira mot varandra. Så man har en vinnare. Det är viktigt alltså. Ja, Pontus, nu får du komma in. Vi får se vem som är vinnare av er två idag. Ja, för vi ska spela NHL 94. Ja. Det är inga problem, jag vet hur det går till, jag spelade innan. Och där kommer jag att släppa dig i pucken, där gjorde jag det. Okej, de svarta, det är Coltrane som spelar i de vita. Det här går lysande. Han är verkligen, oj, mycket farligt. Det är räddning där av Coltrane. Han kör ner där, han går in bakom, oj. Han är så busig, ja det kan man ju snabbt skriga. Oj, det blir hajt så där, det är så. Vi ska se här vad det går. Pedda och Pucke nu. Vi ska se hur han snillar ner. Vi har alltså en direkt pass här nu. Spännande. Det går han framåt. Han går ut på sidan. Han är verkligen... Oj. Det var farligt. Det har inte hänt någonting. Det är lugnt här nu. Där är han ju farligt. Han passar nog på att ta sig. Där åker han. Oerhört spännande, jag är helt skeptisk. 0-0 mellan Pedda och Magnus. Pedda,
känner mig mycket missbelåtning kan jag säga med en gång. Alltså. Med tanke på de tre raka segrarna. Det var ju 11-0 där. Men ni övade? Ja. Ja, visst. Ja, så kan det gå. Magnum har liksom bättre ställningsnärver. Kan det vara så? Nej. Det spelar faktiskt ingen roll, för nu går vi vidare med nyheter från SimCity-duellen där det händer något mycket märkligt i Mux lilla stad. April 2034, Karlstad. Hela vår kustgräns har i stort sett brutit upp. Vi har ju tvingats börja med en katastrofområde här. Moderaterna har precis släckt en brand och är nu full färd med att försöka angripa ett brott i en kraftledning. Och har nu lyckats att få stopp på detta. Hur gjorde ni? Vi byggde kraftledning. Ja, vi återkommer alltså med mera nyheter från SimCity-duellen så fort det liksom bara händer någonting. Nu är det så att vi går in på champion-tävlingen Rond 2. Där alltså två lag kommer att gå vidare till final. Ett lag kommer att slås ut. Och så här ser det ut just nu. Så har vi Launda på 2000 poäng, de ligger alltså sist. Sen har vi Pirates på 4000 poäng, de ligger alltså tvåan. Och på tredje plats, eller på första plats med Netflix, ligger Laser Freaks på 6000 poäng. Och vi börjar nerifrån. Vi har ett igen från Launda som börjar. Vi ska spela Sonic 3, 1-1, level 1, level 1, level 1, genom hela slanten. Vi ska köra i en minut, det gäller att ha samma så många ringar som möjligt. Man har ett liv på sig, drömmen, så ja. Då är det typ slut. Ja, Etienne, han kan börja när Staffan har tryckt på knappen och det gör han nu. Han kör igång och kör en liten superboll direkt. Spelet är igång. Ja, han hoppar över den lilla studsbollen där. Han hastar sig på den här grodan. Vad man kallar, han sa den här lianen, gjorde han inte. Missar han det. Han säger att klacken är lika stor nu mer än vad det var innan. Ja, han hoppar över allting. Där ska han komma upp där ordentligt. Och han hoppar upp, ajajaj, där nere i vattnet, han samlar ringar. Det är ungefär, ja, 30 sekunder kvar där. Det är det 30, han har 26 ringar, han ska inte tappa dem vad han än gör. Ajajaj, där kom det upp massa taggar och grejer. Där får han lite fler ringar, det får han. Och nu, där åkte han inte upp riktigt ordentligt, han flyttar en liten på början. Det är ungefär, ja, där tar han ner ringar igen. Han hoppar upp lite högre här. Han har gjort det, det blev inte scenen. Där har han lite fler ringar. Och han kör högre upp. Det är 10-9 sekunder på alla 60 ringar. Det är rätt så bra som jag vet rätt här nu. Han har gått ut och gärna steg. Det är 3 sekunder kvar. Och där har det gått en minut. Han tog 71 ringar. 71 ringar han tog för Launda. Bra jobbat av Etienne där. Han lyckas samla ihop 71 ringar ifrån laget Launda. Då går vi in på lag nummer 2 som ligger och 2 i själva champion-tävlingen. Och då har vi Pirates, det är Daniel som också ska köra på Sonic 3. Spelet är igång. Där kör igång, han fiser iväg nästan får man säga. Han har tagit 3 ringar, han ska ta alltså 71 ringar. Där kan han gå upp om han vill, men det valde han att inte göra. Akta, ajaj, han dödade den här grodan. Han fick poäng, men... Och han, oj, han åker igång. Nej, han väljer att gå ner där istället. Det går lite sakta efter de här kanelbullarna som han hoppar. Han tog honom också. Det är inte poäng, utan det är ringar du ska samla. Det gäller att samla så många ringar som möjligt. Han har inte igång där. Där får han, kommer han igång lite. Det är ungefär 30 sekunder kvar och lite mer. Han är nere i vattnet. Han hoppar upp därifrån. Ajajaj, det var nära. Han hoppade på den där hoppan, men det är inte bra. Nu ska vi se vad han ska ha. Han ska faktiskt sätta de här skuten och nedlacka. Så tar han fart. Och där, nej, han fick inte riktigt fart så han får ta om farten igen. Där kör han igång, ja. Nu är det igång, det är ungefär 20 sekunder kvar. Där kommer han inte riktigt upp. Han får släppa upp sakta men säkert där. Nu ser om han kommer förbi den här. Det gjorde han inte. Han får börja om igen. Ungefär 10 sekunder kvar, det gäller att vara snabb här nu. Där är någonting. Han får ta fart ordentligt. Ta om igen. Det är 6 sekunder kvar. Aj, aj, 5 sekunder. Kommer han någon vart ifrån. Där fick han lite fart. Och kanske att han har ringat. Där är det slut. 44 ringar alltså. 44 för Pirates. 44 ringar för Daniel utan Pirates. Det betyder att han fick lite färre ringar än vad Etienne fick från London. Men vi vet inte vad som händer här. Vilka som kommer att gå vidare. När vi går in på sista laget i den omgång 2. Och det är Tobias ifrån Laser Freaks tur nu. Spelet är igång. Och vi får hoppas att han verkligen kan ta några ringar. Där hoppar han upp ordentligt. Han har gjort det. Där står han. Akta den här. Akta den här styrelsen. Han tog inte lianen utan han valde att gå ner där istället. Han
kunde inte den här apan heller. Det är helt onödigt, totalen kan jag berätta för dig. Eftersom det är ringan som gäller att ta. Aj, där fick han ett riktigt fart. Han tog några till. Det gäller att ta ordentligt med farten, inte hoppa ordentligt innan där. Sedan är det ungefär 30 sekunder kvar. Han hoppar över. Ja, där klarar han det. Det är 30 sekunder kvar nu. Då ska vi se. Där går han ner. Han väljer att inte gå ner i vattnet utan han hoppar ut där istället. Akta den där apan. Ja, det är bra. Akta skruten där så att det inte missar allting. Ajajaj. Gå ner och ta den där farten från den här studsbrännan som har lite längre bort. Där har du en studsbrädda så går du bara en liten bit och springer du mot den. Nej, du ska inte hoppa upp där utan du ska bara springa mot den här så du kan. Så får du fart och sen kommer du inte riktigt upp så jag ska bromsa det. Vi ska se om det går nu då. Han är lite, det är 7 sekunder kvar, han har 9 ringar. Nu fick han ha 39 ringar. Han kommer upp i den här virven och där är det. Ajajajaj! 39 ringar! Det innebär att vänta på laserprick som 9000 poäng bara. Det innebär att 12 till Launda, 10 000 till The Pirates och Lost Fix är dessvärre utslagen med 9 000 poäng. Launda och The Pirates är i final. Så kan det gå, men Lost Fix ska inte vara ledsna. De har självklart fått pris ändå. Och det vill säga alltså en Cyberspace 2 Latta. Och ni som brukar kolla på Fanas, ni kanske har funderat på att ni undrar hur det kan kännas att man befinner sig i en annan värld med hjälp av virtual reality. Och det ska jag förklara för er nu, för det är nämligen så att i den här hjälmen så finns det 2 små CD-monitorer, en för varje öga, så att man ska kunna se i tredimensionellt. Och på det så är stereoljud i hjälmen alltid mycket verkligt. Och de ska testa det nu, det är alltså Tedda som just det, och det är Magnum Coltrane Prime som har skickats ut i cyberspace, och jag hoppas att Pontus är där och möter dem. Ja, men han är grön, Magnum han är blå. Jag behöver inte förklara någonting mer utan vi sätter bara igång spelet här eller sådär. Känsliga tittare och sådant måste vi varna. Där kommer en gul kille. Det är Metalhead. Som heter olika spejtade namn bara för att det ska vara lite sex. Vi är igång. Och Tedda han har som koll. Han flyger ut här nu. Han är och satsar på den gula killen. Han har någonting. Han har en blå framför sig. Han har Magnus framför sig. Där kommer han flygande. Det gäller bara att skjuta. Där blir han själv skjuten. Av antagligen den röda. Jag blir riktigt såhär. Det är så brutalt detta. Inälvorna bara spred sig över hela salongen. Men de kröp ihop igen och Tedda blev hel. Titta, han är hel och fin. Det har ungefär gått en minut och han har inga poäng igen. Jag ser att Magnus har 24 poäng. Det är oerhört spännande. Där kommer en gul kille, han skjuter för fritt. Han fick han den gula killen. Oj, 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 snyggt. Där har Magnus, han bara lyckats skjuta honom. Vi ser om det är. Han har honom. Ajajaj, de skjuter förbi ropanen. Verkligen, väl, han klarade honom. Han klarade Magnus och fick en kväta. Det är alltså 6 poäng som han har än så länge. Det är 40 sekunder kvar ungefär. Pedda, han är verkligen i fart. Ja, han står framför sig igen. Han har verkligen handföringarna. Vi ser hur smidigt han sakta rör sig framåt med handen. Oj, oj, oj. Det är väldigt spännande. Och aj, nu fick jag ont i hjärtat till och med. Ah, det blev han självskjuten. Ajajajaj. Och inälvarna över hela salongen, vill jag säga. Och de kryper sakta ihop och han är hel igen. Så är det i alla fall i cyberspace, man behöver inte bli skadad. Det är ungefär 15 sekunder kvar nu och han har 72 poäng Tedda. Och Magnum han har 144 poäng, det gäller att fatta mig. Det gäller att skjuta, kan bara skjuta Magnum här verkar det som. Han är verkligen mot siktet i målsiktet där. Men han skjuter själv i Tedda igen. Aha, ajajaj, slatten nog vi. Där ska vi se, vi ska se vad poängen blir. 168 alltså för Magnum och Tedda fick 96 poäng, inte så dåligt. Ja, in från Cyberspace Virtual Reality ska vi nu ta Magnum och Tedda. Och där är visat sig att Magnum har tagit hem segern idag med 2-0. Tedda fick inte ett enda poäng. Vi kan inte göra något. Ja, jag tror att vi har med motoriken att göra. Vi kan ha med det att göra, faktiskt. Vad händer i sommar då, Magnum? Jag ska inte göra någonting. Jag har några festivalspelningar och så ska jag sitta hemma och skriva musik till en till. Ja, det är ett val på det. Ja. Så ska